Idag, måndagen den 7 september 2020, fyller Nykarleby 400 år. Jag, Ove Lillas, vill ge min personliga hyllning till staden i form av ett bildspel med fotografier som jag har fotograferat inom Nykarlebys gränser. Många av de här platserna som jag har fotograferat på såg förmodligen ganska annorlunda ut för 400 år sedan när havsnivån låg 4 meter högre än vad den gör idag. Varsågod och njut av vår vackra natur. Och grattis Nykarleby.